6 månader i förväg kunde den nya dialysmottagningen invigas på Löwenströmska sjukhuset. I nya fräscha lokaler kunde ett 100-tal personer vimla på den nya mottagningen. Chefsjuksköterska Marie Klevberg förklarar vad den nya dialysmottagningen betyder för sjukhuset. Betyder massor. Framförallt så att vi får nya fräscha lokaler. Våra gamla var rätt slitna, trånga. Så det känns som att vi kan bedriva mycket mer patientsäker vård med stora utrymmen. Hur mycket större är den här utrymmen än den gamla? Jag är dålig på siffror, men ungefär dubbelt så stor. Men vi har endast utökat med 2 dialysplatser. Så utrymmet runt varje patient har blivit oändligt mycket större. Vilket innebär vad då? Att vi minskar, att det ska vara mindre risk för smittspridning, att det blir bättre arbetsmiljö för personalen och för patienterna. Mm. Hur ska ni fira det här nu då? Jag ska dricka ett glas champagne till.